Rakt på sak, här får ni allt ni behöver veta om min tro så ni kan bedöma allt jag säger därutefter. Enligt definitionen agnostisk ateist, tror på liv efter döden i rädsla för den. Vill uppmuntra till debatt mellan religiösa och otroende. Hypokratiskt, eftersom jag inte klarar av att lyssna på religiösa när de talar om Gud själv. Som ni kanske märker är jag inte speciellt mycket för religion, men för en nyanserad bild tänkte jag ändå börja med vad den har att erbjuda. Det absolut främsta argumentet jag hittade var att religiösa i allmänhet var något lyckligare än otroende. Det tycks bero främst på de sociala aspekterna, men även att livet får mer mening samt ett syfte. Och att religion ger människor en konkret anledning att vara god mot sina medmänniskor ser jag som ett argument för religion. När det gäller lycka skulle jag även av egna erfarenheter lägga till rädslan för döden. Jag tror att fler människor är rädda för ingenting än att de bara sköter sig i det här livet får ett ännu bättre nästa liv. Eller ja, alla religioner tror inte på döden. Men med några tusen religioner och miljarder religiösa människor så har jag inget annat val än att generalisera. Vilket är väldigt viktigt att ta med sig när jag talar om konsekvenserna. För jag kommer att fortsätta med det. Den värsta av alla religioner och religionen som jag kommer att använda som exempel är kristendomen. Andra religioner må ha sina problem, exempelvis kastsystemet inom hinduismen. Men ingen annan religion har en sån moralisk övertygelse om att de har rätt och en sån oacceptans mot andra religioner som kristendomen. En av mina favorit-youtubers vid namn TJ Kirk, tidigare The Amazing Atheist, gjorde en video där han talade om varför han tyckte islam var värre än kristendomen. Och jag håller med honom om att Jesus som person är en bättre förebild än Mohammed. Men det som verkligen är väsentligt för mig är de värderingarna som människorna som tror på de här profeterna har. Så hur har det då sett ut historiskt? Kristendomen började växa fram cirka 30 år efter vår tidräkning i en tid då den romerska religionen var dominerande i området. Min teori är därför att i den konkurrensen fanns inte direkt någon möjlighet att få öppen mot andra religioner. Så när kristendomen senare expanderade levde den mentaliteten kvar. Fakta nu. Och resulterade i en extremt strikt religion där bara kristendomen var tillåten. Bara kyrkans tolkning av kristendom var tillåten. Alla andra straffades med helvetet och de som trodde på någon annan religion antingen blev dödade eller så diskriminerade att det knappt gick att leva i det samhället. Jämför det med det muslimska riket som inte var intoleranta till religioner och tillät mer eller mindre religionsfrihet. Som istället för att se andra kulturer som ett hot mot deras såg det som något som kunde berika den. Det tidigare nämner att det med en annan tro var tvungen att betala extra i skatt stämmer. Men den skatten gjorde inte så att du inte kunde leva eller ens hindrade dig från att komma till höga positioner i samhället. Synen på vetenskap var också väsentligt olika. I det muslimska riket levde religion och vetenskap hand i hand. Och att hitta svar på Allahs skapelse sågs som hedersfullt istället för fräckt. Densamma kan man inte säga om kristendomen. Men vad spelar det här för roll? Det är väl hur det nu som räknas, kanske du undrar. Jag vill det här med dig, men jag tycker att det är väsentligt när den främsta anledningen till den muslimska terrorismen är att självblinda, hypokratiska, kristna länder som USA går in och fuckar upp muslimska länder för att de själva tjänar på det. Jag borde nu visa några grafer eller källor, men jag tycker att det säger sig självt. Palestina-konflikten blev en konflikt därför att man inte visade respekt till palestinierna i avtalet. Islamistgrupperna i Afghanistan blev först ett allvarligt problem när Sovjet och USA gick in i landet under kalla kriget. Och låt oss inte glömma kriget mot terrorism med bland annat invasionen i Irak. Kriget har dödat mellan 100 till 500 000 människor och fått terrordåd att öka markant. TJs kanske främsta argument är muslimernas allmänna acceptans för våld mot västvärlden.
Men är det verkligen så konstigt? Är det verkligen så konstigt att när man håller på och förstör andras länder så blir folket förbannade och en del villiga att ta till våld? Jag tycker naturligtvis att man ska jobba emot de islamistgrupperna som har vuxit fram av de här handlingarna. Men det hypokratiska i att inte förstå att om rollerna hade varit ombytta hade kristna handlat precis lika illa om inte värre när USA startade ett globalt krig för att de känner sig så hotade av en handling där cirka 3000 dog är för mig bortom alla gränser. Kristna USA är också ett utmärkt exempel på det enligt mig största problemet med religion. Gamla värderingar som utvecklats får leva kvar. Till och med de smartaste filosoferna i antikens Grekland ifrågasätts. Men det enda du kan göra när det gäller heliga skrifter är att tolka. Tolka att det står i Koranen att en kvinna är hälften så mycket värd som en man. Vilket förmodligen var generöst för sin tid egentligen inte betyder det. Tolka att det står att du har rätt att mörda den som är otrogen mot dig i Bibeln egentligen innebär att ge den en skarp tillsägelse. Problemet är bara att när man tolkar från ett minst sagt bristande material så kommer det också att finnas människor som har andra tolkningar som till och med kan vara värre än vad den döda skribenten menade. Ett annat problem jag har med religion, men framförallt kristendomen, är hur den fungerar och har fungerat som motkraft för forskning och vetenskap. Av viljan att det som står i deras heliga bok inte ska motbevisas. Det är inte en slump att få kristna fundamentalister tro på naturliga katastrofer som klimathotet. Eftersom det blir så mycket lättare om man förstår att människan är ett djur av släktet däggdjur som fortfarande lever i en ständig balans med naturen även om vi försöker distansera oss ifrån den. Och att den balansen är känslig och lätt kan rubbas. Det vill säga om man tror på evolutionsteorin. Ett vetenskapligt bevisat alternativ till alla religioners förklaringar på skapelsen. Ni är säkert redan bekanta med evolutionen, men jag tänkte ta en liten stund till att förklara några saker som många verkar få fel om den. Om du går i grundskolan, spetsa öronen lite extra nu. Djur och växter anpassar sig till sin miljö. Nej, vilka egenskaper den får sker inom begränsade ramar av ren slump. Sen är det den som får den bäst lämpade anpassningen som lättast överlever och kan sprida vidare sina gener. Det är den med de bästa förmågorna som lättast överlever. Nej, det är den med förmågorna bäst anpassade till sin miljö och omgivning som lättast överlever. Tjock päls är bra att ha på Antarktis, men helt värdelöst i Saharaöknen. Det är alltid den bäst anpassade till sin miljö som överlever. Sanningen är att skillnaden mellan två syskon är så marginella att det knappt syns. Utan det är efter hundratals eller till och med tusentals generationer som det faktum att olika förmågor passar olika bra i olika miljöer verkligen syns. Mutationer är vad som driver evolutionen. När det gäller enskilda celler så är det sant. Men när det gäller alla varelser där två individer skapar en unge så sker den största delen av evolution i form av meios. Det vill säga vilka gener ungen får från vardera förälder. Framförallt då det bara är mutationerna innan man föds som kan spridas vidare. Alla mutationer är positiva. Mutationer är en slumpmässig förändring i DNA och DNA bestämmer hur uppbyggnaden av vårt protein blir. En del mutationer gör ingen större skillnad och gör varken till eller från. En del är farliga eller till och med dödliga, men endast ett fåtal ger en förändring positiv för individen. Och sen den sjätte är inte direkt något missförstånd utan bara ett riktigt jävla dåligt argument. Evolutionsteorin är bara en teori. Nej, det är skillnad på en teori som den här snubben gör och en vetenskaplig teori. En vetenskaplig teori är en förklaringsmodell med starka bevis som måste omprövas varje gång något av teorins bevis motbevisas. Evolutionsteorin är en vetenskaplig teori som behövs för att vi ska förstå naturen och sätta in de rätta insatserna och undvika det felaktiga.
Den är också viktig för att vi ska förstå oss själva och vad som orsakar våra problem. Att vi vet att cancer är muterade celler som sprider sig lavinartat i kroppen gör att vi kan hitta sätt att bota det. Att vi vet att organismer får egenskaper i form av vilka gener de har leder till att vi kan ta gener från en organism till en annan för önskad effekt, så kallad genmodifiering, GMO. Om det finns något argument emot vetenskap och evolutionen så är det nog dock saker som GMO. Att den nya utvecklingen leder till att vi kan skapa saker som ligger bortom naturens lagar och hur mycket mer som står på spel då. Att bananföretag kan stoppa in gener i sina bananer som gör dem mer resistenta mot insektsmedel är utmärkt för företagen, men kanske inte lika bra för vår hälsa. Ett annat problem är att gener med en funktion vi vill ha också kan ha en oönskad bieffekt som tar tid att upptäcka. Jag tror dock inte att GMO kommer att sluta i ett religiöst samhälle med den kapaciteten, utan snarare till att man kommer försöka i blindo. Och därför är inte det något argument för religion i samhället. Och för övrigt, ska vi tala om balansen mellan religion och vetenskap i samhället? Om ni varit riktigt uppmärksamma så kanske ni har märkt att fördelarna med evolution och vetenskap främst ligger på samhällets nivå. Medan fördelarna med religion ligger på individ- och gruppnivå och konsekvenserna på samhällets nivå. Så lösningen är ett samhälle där individen får tro på precis vad den vill. Medan styret inte ska vara religiöst, det vill säga sekulärt. En fördel med det är också att alla religioner får existera på samma villkor istället för att den styrande trycker ner de andra eller fattar opartiska beslut. Med det tankesättet gäller det att hitta den perfekta balansen där religion inte influerar samhället, samtidigt som religiösa inte ska känna sig begränsade av samhället att få utöva sin tro. Det är en svårare balans än vad man kan tro. Ta exempelvis barn. Barns hjärnor är inte färdigutvecklade och därför är det lättare att påverka dem och exempelvis få dem att bli religiösa utan att veta vad alternativen är. Ska det här vara tillåtet? Själv tycker jag inte det, i alla fall inte utan barnets godkännande. Men för 2 kristna småbarnsföräldrar som går till kyrkan varje söndag kommer det vara begränsande att inte få ta med sig barnet och behöva fixa barnvakt. Jag tycker att det är en konsekvens värd att ta, men jag har full förståelse för någon som inte gör det. Personligen tycker jag att Sverige har gått lite för långt när det gäller hur mycket de muslimska invandrarnas tro får påverka Sverige. Om en mans värderingar förbjuder honom att skaka hand med en kvinna ska man arbeta emot att den värderingen får influera vårt samhälle och tvinga honom att ändra den istället för att stämpla henne som rasist. Eller vad sägs om att moskéer landet över får lära ut lite vad de vill till sina troende utan att någon från kommunen kollar hur de sköter sig? Även när Uppdrag granskning visar att den kvinnosyn som lärs ut minst sagt inte riktigt är vad man skulle önska, och även när de får statligt bistånd. Jag hoppas ni tyckte om videon och förstått vad jag vill ha sagt. För er som inte gjorde det, här kommer 2 meningar som sammanfattar allt. Islam är bättre än kristendomen, men evolution och vetenskap är bäst. Ett sekulärt samhälle där invånarna får tro på vad de vill är det bästa samhället.